Matchens fem bästa spelare Tino Kadavir, anfallare Djurgården på passlig vid första målet, fin nickpass vid andra målet, derbykung. Blir han även målkungen dit behöver Fredrik Ulvesta, mittfältare Djurgården klok, lugn och duktig med bollen. Där har DIF en fin pjäs för 2018. Karim Merabti, anfallare Djurgården, missade straff men knäckte sig, avgjorde matchen med sitt mål. Har kvaliteter som alltid är bra för Djurgårdens offensiv. Andreas Isaksson, målvakt Djurgården, orsakade en straff men räddade den, stod upp när det behövdes. Henok Goitom, anfallare AIK, kom in och var nyttig för AIK. Visade fint spelsinne vid straffen. Nära att bli målskytt också, AIK Djurgården 0-2, 0-0, 0-1 Tino Kador, 46, 0-2 Karim Merabti, 68, domare Andreas Ekberg, lugn. Publik 21 200, domare Andreas Ekberg, AIK, Oskar Linnér, Haukur Hauksson, 76, Per Karlsson, Alexander Milosevic, Robert Lundström, 76, Kristoffer Olsson, Nabil Bahoui, 62, Ahmed Yassin, Rasmus Lindqvist, Tarik Ilayounoussi, Nicolas Stefanelli. Bänken Kyriakos Damatopoulos, Stefan Silva, 76, Robert Taylor, Anton Salitros, 76, Bilal Hussein, Daniel Sundgren, Henok Goitom, 62, Djurgården Andreas Isaksson, Felix Beimo, Jakob In Larsson, Jonas Olsson, 28, Jonathan Augustinsson, Jesper Karlström, Fredrik Ulvesta, Haris Radetina, Karim Merabti, Jenis Kåsitsa, Tino Kador, 73, bänken Tommy Vaiho, Marcus Danielsson, Niklas Gunnarsson, 28, Kevin Walker, 73, Jonathan Ring, Edvard Chilifya, Ali Obadji. Matchen AIK inledde pikt, skapade en del chanser, efter det vaggades derbyt in i en tråkig fas med lågt risktagande. Sen kom Rasmus Lindqvists hjärnsläpp och Karim Merabtis straffmiss. Inte en alltför underhållande första halvlek, men kanske inte så konstigt efter att matchen blivit en hel timme försenad, de sista 45 minuterna gav oss mer. Djurgården rivstartade andra halvlek genom ett tidigt mål från Tino Kadavir. DIF var bra, AIK disorienterat, Merabi tog revansch för straffmissen och tryckte in 2-0 från nära håll. AIKs andra halvlek var svag, spelet var ofta omständigt och även långsamt. DIF spelade enkelt, var mer kloka och raka i sitt spel. Det var dock nära att bli nerver i matchen när Tarik Ilayounoussi blev stoppad av Andreas Isaksson och domaren pekade på straffpunkten, men Isak räddade norrmannens svaga straff. Djurgården höll undan och vann välförtjänt ett derby i Stockholm för första gången sedan 2011.